Martin, det känns som att du har väldigt få nära vänner. Alltså, du är så otrevlig. Nej, men man jobbar väl mycket som polis, tänker jag. Men det blir väl så också när man är äldre? Oj, Alice, sluta. Don't go there. Nej. Det här är Vardagsfilosofiska rummet. Välkomna till Vardagsfilosofiska rummet, som är ett rum där jag och du, Hanna, testar mer eller mindre kända svenskars moral i vardagen. Mest ganska kända och svenska. Jag vill bara lite allmjuk. Men vi hade ju Sauron Loll med en gång till exempel. Ja, inte det, superkänd. Nej, nej. Idag kan det faktiskt bli riktigt jävla mörkt ju, eftersom att dagens filosofer är en snut och en influencer. Vill du presentera dem, Hanna? Ja, det vill jag jättegärna göra. Det är alltså då snuten Martin Melin, även deltagare och vinnare av Robinson 2007. 97, sa jag. Ja, fan, det är andra gången jag låter dig presentera våra gäster och det går direkt åt helvete. Det är så tråkigt. Men fortsätt, du får han var också med nu i Let's Dance och åkte ut mot Anis Dondemina i en dansduell. Starkt. Sen har vi poddaren, influencern, författaren. Vad har jag författat? Nej, det vet inte jag. Vi testar. Ja, men det brukar alltid komma någon sån bok sen efter ett tag. Så här får ni min stil. Men det har du inte skrivit än då. Nej, nej, Alice Stenlöv. Just det, vi ger dem en applåd tycker jag när de har släpat sig hit. I egen tack bil båda två. Folk brukar väl ha taxi. Tog du snutbilen hit eller? Absolut, Martin? Självklart. Fan, starkt ändå. Och tog du en bil som du betalat för själv, Alice? pass. Martin och Alice lyssnar noga nu. Mm. Det är nämligen så här. Du ska åka till en nära väns bröllop och stannar till vid en folktom mack på vägen dit. Vid bensinpumparna står en ung tjej och ser uppgiven ut. Så du går fram och frågar vad som står på. Och då berättar hon att hennes bil har havererat totalt och inte går att köra en meter till. Mellan tårarna berättar hon att hon är på väg till sin mammas begravning. Och passar på att fråga vilket håll du ska mot, om hon kanske skulle kunna få skjuts. Det visar sig att ni ska åt ungefär samma håll, men om du ska köra henne till begravningen så kommer du behöva ta en omväg på minst 2 timmar. Du är redan sent ute och om du gör det så missar du garanterat själva ceremonin på bröllopet. Samtidigt står du inte ut med att se den här tjejen stå och gråta över att missa sin mammas begravning. Det är en helt öde landsväg och glesbygd hela vägen, så att skjutsa till närmsta tågstation eller så kommer inte på fråga. Hur gör du, Alice? Vem var det som gifte sig, sa du? Det är din bästa, det är Bianca. Nej. Philip Cohen. Vem är det? Det är hennes kille, va? Aha. Eller ex eller vad det nu är. Runaway Bride. Det här är riktigt svårt dilemma. Mm. Eller är inte Bianca din bästa vän? Jo. Jo, ja, då är det hon. Ja. Nej, inget. Jag vet inte vad man drar i. Tonen till våra gäster. Ja, men vadå? Jag men jag är inne i dilemmat nu. Ja, precis. Hon har väl själv en ton att tänka på. Ja. Nej, men det första jag tänkte på var att jag hade varit sent i bröllopet. Mm. För min karma klarar inte av att lämna en gråtandes dotter till en död mamma. Det går inte. Har du bra karma? Jag tror det. Mm. Peppa, ta i trä. Okej, så du hjälper då? Så du missar bröllopet? Jag missar bröllopet för att ta hand om den här tjejen. Man har ju hört att när Bianca blir på dåligt humör, får man passa sig. Mm. Hon kommer in, hade väl varit så här typ brudtärna, antar jag? Ja, oj, just det. Mm. Det tänkte du inte på? Det gjorde jag inte. Nej. Det hade ju synts om jag inte var där. Men okej, du hjälper tjejen tycker jag. Vi bestämmer det nu bara. Ja, yes. Martin, det känns som att du har väldigt få nära vänner. Du är så otrevlig. Nej, men man jobbar väl mycket som polis, tänker jag. Men vet du vad roligt är? Du har rätt. Ja. Jag har faktiskt. Jag har nog bara 3-4. Men det blir väl så också när man är äldre? Oj, Alice. Sluta. Don't go there. Nej. Jag menar att man blir mer selektiv. För man vet vad som är en bra vän. Bra, snyggt redan. Menar jag. Inte att när man är så ung och fräsch. Inte att folk dör av. Men en av dina 3 vänner ska gifta sig. Ja. Mm. Vet du vad? Jag tror faktiskt att jag hade lämnat den här stackars gråtande flickan. Oj. Som polis? Ja. Värsta jag hör. Jag tror faktiskt det, man ska vara ärlig. Och jag vet nu att dilemmat är ju att jag hade inte kunnat lösa det på annat sätt. Man hade ju ringt någon som hade fått komma dit eller fixat något skjuts på någon vänster. Dilemmat är att du inte kan lösa det. Nej, jag kan inte lösa det. Utan antingen lämnar jag henne och så åker jag och har jätteroligt på det här bröllopet och glömmer bort henne. Mm. Du kan glömma henne alltså?
Jag hade inte kunnat. Ja, men alltså, det här är ett svårt dilemma. Bra, har du skrivit den här, Hanna? Gissa. Ja, då, ja. Okay. Ja, då, ja. Hon har inte skrivit en rad på sen 2009 typ. Käften, då jag visst, jag skrev en jättebra krönika. Nej, men alltså, så här är det. Vad det handlar om är att man gör ju två människor på något sätt ledsna. Den här flickan är ju redan ledsen. Så vi sparkar på dem som ligger ner. Men tänk så här, Martin, om det här var din dotter, ja, och så är det du står och väntar. Tänk om det varit min dotter som gifte sig då? Ja, precis. Mm. Ah, fan. Mm. Har du giftats vuxna barn? Ja, hon fyller 18 här nästa månad. Herrejävlar. Mm. Så att det är 20 år kvar till hon gifta sig. Du skiter i det. Långsamt, du förstår, Kristoffer. Ja. Nej, men jag, nej, vet du vad? Nej, det är min bästa kompis som gifte sig en stor dag. Nej, vad fan, jag är bäst man. Du har ju bara tre vänner så du kan inte fucka upp den relationen. Exakt, exakt. Nej, jag hade åkt på det bröllopet. Sorry. Nu ska vi köra Är det så fel? Kan du berätta hur det går till, Hanna? Ja, Är det så fel är ett av våra succémoment. Det är korta, snabba frågor. Man svarar ja eller nej. Man gör det på en trevlig matta. Och om Kristoffer stakar sig på en av frågorna så måste han swisha mig 5 000. Det finns stor risk att jag kommer av mig idag. Eftersom att Martin Melin sitter här emot och är så sexy. Ja, och jag vet. Men har du sett Alice då? Ja, det har jag verkligen. För det har nämligen jag gjort nu. Mm. Jag har kollat på vår Insta. Du ser ju fan helt otrolig ut, människa. Men förbannad. Jag är arg. Jag pratar inte direkt till mig nu. Yes. Alice. Vi börjar med Alice. Ja, men, jag var ju precis på väg in här nu. Som du bara hade varit med där med mattan. Så jag försökte återigen göra det stora misstaget. Lära pappa och knulla. Det går inte. Nej, det kan du inte göra. Nej. Alice Stenlöf, är det så fel att blocka sina föräldrar ett tag på sociala medier för att man skäms för att man ska ut och kröka tredje dagen på rakan? Det finns inget fel med det. Är det så fel att sno med sig en flaska beslagtagen sprit hem? Du ska ju trots allt få besök och systemet är stängt. Ja. Är det så fel att lägga ut en gymbild 08.00 en söndag för att skryta om att man är duktig när man egentligen ligger i sängen och bilden togs 17.00 dagen innan? Absolut. Fel. Fel. Ja. Är det så fel att bjuda med sig tre kompisar, ett ragg och en hundvalp på en stor fest utan att förvarna världen? Ja, det är inte okej. Är det så fel att sälja vidare saker man fått gratis från företag på till exempel Tradera? Nej. Är det så fel att slänga lite vad som helst i soprummet? Jag gör ju det, så att... Men sen är frågan om det är fel. Ja, det är ju fel. Är det så fel att flyga inrikes, till exempel till Halmstad? Nej. Är det så fel att ständigt ha ett överfyllt snuslock som stinker och inte ser så trevligt ut? Ja, men snus överhuvudtaget är ju fel. Nej, ursäkta! Vadå, stöder du barnarbete då? Vem tror du plockar för första gången i historien? Nej, men vet du så vad? Avbryter vi Är det så fel? För första gången i historien så avbryter vi Är det så fel? Vadå avbryter? Nej, men jag drog ner mattan, vi ska inte fortsätta med det här. Det här, eftermiddag P3, älskar snus. Hela redaktionen och Sveriges Radio står bakom att snus, det måste finnas. Det ska de inte ta ifrån oss. Nej, det ska de inte. De har tagit allt. Men nu blir det första gången någonsin inte en applåd efter Är det så fel. Vi säger bara, utan applåd säger bara lugnt och kallt. Det där var Är det så fel med Martin. Jag är ambassadör för Non-Smoking Generation. Är det sant? Ja. Att du ens får ligga. Sinnessjukt. Men du snusar aldrig? Nej, aldrig rökt heller. Varför jag har inte hört något osexigare i hela mitt liv. Det här kan inte stå i din Tinder-bio, att du är med där. Vad heter det? Tinder? Vad är det? Nej, du har inte det. Nej, du bara går ut. Nej, men han går bara ut på balkongen och ropar lite i någon nävlur. Men det måste... Kommer det. Han behöver ingen jävla Tinder. Sista dilemmat. Du dejtar en person som du gillar men som inte riktigt ger dig fjärilar i magen. Det här har ni upplevt båda två, känner jag, direkt. Du har funderat på att call it a day i några veckor, men du har inte sagt något eftersom att det är så mysigt och henne är ju så fin och härlig. Men du vet att det allra bästa vore att bara göra slut nu innan det blir för seriöst. En dag har du äntligen verkligen bestämt dig och förberett ett litet resonemang som ska lindra fallet. Det är inte du, det är jag och så vidare. Men innan du hinner dit överraskar personen dig med en resa till Paris i 3 veckor längre fram. Ni ska bo på ett svinfint hotell, äta skitgod mat, se Eiffeltornet, gå långa promenader och shoppa i världens mest romantiska stad. Jag personligen brukar kalla Paris för kärlekens stad ibland. Du har alltid velat åka till Paris och du vantrivs ju inte direkt med personen, men du skulle ju göra slut. Vad gör du, Martin? Skulle jag få se Eiffeltornet? Självaste Eiffeltornet. Wow. Nej, nej, men för mig det är inga... Alltså, jag skulle inte vilja uppleva Paris med en tjej som jag inte liksom känner att jag vill uppleva Paris med. Nej. Så det är ganska enkelt. Men du hatar den inte riktigt än? Nej, men då är det ju en kompis. Alltså, tycker jag det är kul. Nej, varför vill jag inte hänga med? Ni har helt otroligt sex. Ja, faktiskt. Ja, men det är... Ja, nej. Inte bara Eiffeltornet som står upp där. Nej, jag fattar. Nej, men snälla Kristoffer!
Okej, fortsätt. Nej, men jag gör ju inte henne rätt. Jag ska åka dit och i 3 veckor och hänga med henne och sen efteråt då göra slut. Tänk om vi går runt vid Sacré-Cœur där uppe. Spränger en sån. Ska jag göra slut efteråt då? Ja. Jag skjuter ju bara framför mig. Det jobbiga beslutet. Du skjuter dig själv i foten. Nej, det gör jag inte. Jag är rak och ärlig och säger till den här tjejen. Vet du vad? Det här är ingen bra idé, hade jag sagt. Nej. Och så men, hade jag gjort så. Men, ser ut som en kille som, vill, som kan men bli jag, köpt. Men jag tycker att det är en jättebra idé och jag älskar dig, Martin. Tack, Hanna. Du dumpar. Alice, vad gör du? Jag kan bli köpt. Mm, du kan, det är hela ditt jobb. Typ. Utan problem. Mm. Så det är bara att... Alice, jag älskar dig. Fy fan. Nej, men... Inga problem. Nej, men gud. Du sa Eiffeltornet. Nej, men om jag ändå ska göra det, då kan jag göra det... Alltså efter Paris. Faktiskt. Visst. Semester är ju också, man kan ju bli, ofta blir man ju, eller ofta, men man kan ju bli ovän ibland under semester med sin partner. Ja, så kan man ju komma på att så här, det var Paris som fick mig att inse. Mm. Man kan ju lindra in det genom sån lögmort. Det är inte dumt. Nej. Eller kan, skulle du till och med kunna göra så att du näst sista dagen där liksom startar ett bråk och sen så sitter ni liksom tysta på flyget hem och sen några dagar senare ska, ja, men det där som hände i Paris fick, ja, men som du säger. Ja, exakt. Det, ja. Okej. Okay. Bra, du hade åkt, Martin, du hade dumpat. Ja. Starkt, det var det sista ni fick säga i vardagsfilosofiska rummet. Alice, dig ser man på Insta och överallt, antar jag. Martin, du har en vilande podd, berättade du innan. Men man ser väl dig om man... På Insta kan man hitta mig. På Insta kan man hitta dig, eller om man begår ett brott i Stockholm. Ja, precis. Ja, ring 112. Toppen. Ni ska ha stort tack. Tack för att ni kom hit. Älskar tack för att vi kommer. Samma, tack. Vill du höra fler kända personer utsättas för ännu fler vardagsfilosofiska och etiska dilemman så kan du bara klicka på länken här nere. Hej då.